Hej, var här? Det här är en ny uppdatering. Cool. And the big wig hat, yeah! Man får vara tillbaka. Och hjälp! Vad hände? Nej. Tryck på lammen, de bajsar. Jag ser pyttelite. Kan du göra backflip? Nej. Inte, du måste köpa det. Vad måste man? Eller? Kolla på mig! Eller hur gör du backflip? Snow angel! Eller gör du backflip då? Hej Filip! Men hur gör du det? Kan du säga hur du gör? Basic. Jag vet inte. Jag tycker jag gör det här, det här, det här, det här, och det här. Vart är Slenderman? Han är bakom dig. Ja, oh, nej det gör han inte. Är det Slenderman? Slendy, hej Slendy! Kan du döda Isak snälla? Det skulle vara kul. Och det är faktiskt Jag vill ha ett konstigt ansikte. Jag vill inte ha. Du kan få hur mycket du vill, jag vill inte. Är du rädd? Va? Nej. Va? Vad hände? Jag vill inte. Konstiga saker händer. Mute. Okej, den här igen. Är det här den coola saken? Nej, det är en annan grej. Kolla mitt ben! Du har ett skelettben, varför har du det? Du är död, ditt ben har dött. Nu har du ett skelettben istället. Nu har man i alla fall plats här inne. Och förut så stod man ju så här. Vart intryck, men jag har alltid varit där. Kan du göra sådär? Ja. Kan du kolla? The elevator freeze! Yes! Right now! If you take one step up the elevator, we will literally laser you into a piece of ham and explode your oofin head. We are not here to mess around, we are here to catch a criminal. Now, has anyone seen this person? Vem är det? Åh, det är killen där! Det är killen där! We will make sure you never see a loved one or feel loved ever again in your life. Hej då! Boys, let's head back to base. What the crap? Hey, that was cool! Det var inte det jag tänkte, men okej! Det var ascoolt! Ja, det var faktiskt coolt. Jag tror att det var som mig. Och var död. Jag trodde de skulle döda oss eller så. Ja, jag bara, don't take one step. Jag får så här. Vi har alla försökt bara, nu döda oss. Nej. Jesse Park. Put in Big Wig. Big Wig. Ta mig. Nu ta Big Wig. Kolla här. Jag ska ligga ner i en snöängel. Kolla.
Aj, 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 jag har på alla hoppar på dig. Ta Big Wig, ta Big Wig. Lyssna på Big Wig, Big Wig. Ta mina fötter. Nej, inte Big Wig. Du har ju skelettben, han vill inte äta skelettben. Aj, ben. Och du har... Vad ska du vara som du har på äter? Vänta, varför skriver du sådär för? Oj, hjälp! Är det shark? Hjälp! Åh, hjälp! Shark tornado! Tornado. Oh, shit! You killed one of my friends! You stupid bit of crap! Okay, never mind. Sorry. No colors anymore, I want them to turn black. Hehehe. Nej! Åh, han inte kommer förlora. Åh, too bad for you. Ha, ha, ha. Här. Snackar du svenska eller vad snackar du för språk? Ja. Oh. Och jävligt stor huvud. Nej, okej, jag vill inte ta det. I'm falling. Yeah. Fortsätt hjälpa. Tillbaks, hur kan inte jag vara död? Det är för det inte hänt så mycket far. Det händer inget far nu med borta. Du förlorar en tävling dock. Det är inte det när jag ska... Hon suger, hon missar. Ett, det är en kille. Två, du förlorar på en chicken fight. Eller äta fight. Va? Var jag med? Du var med. Du var en av dem som var med och du förlorade direkt. Och sen... jag sa till.
Vad gör du? Det var något nytt. Jag fick inte testa att köra. Jag blev inte ens lyssna på den här. Det är också från Undertale. Och jag kör, okej. Vad ska man du göra? Du kör! Alltså, du kör också! Du ska dansa. Men jag står inte ens här. Jag står inte ens där uppe. Och du ska... Du ska gå på alla som lyser. Det är den du ska göra. Kom igen. Kom igen. Go. Vem si? Va? Var en tjej som... Vem vann? Jag. Hur tar den där tjejen dit? Den där typ Krista. Jag vet inte vem som vann. Jag tror jag vann. Yeah, jag vann! Wow! Va? I'm the best! I'm the best jag dancer! Jag kom två. Kolla. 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 Kolla på. Yeah, I'm the best! Men vi... Det är den här saken! Oogie, joogie, joogie, oogie. Wow. Okej, nu ska jag finna det här. Men. Kom igen. Barn, jag vill köra barn. Kom igen. Nej. Kom igen. Kom igen. Barn. Kom igen. Varför står hon där? Hon stod ju i vägen. Möppe! Kom igen. Jag satte den. Satte den. What the crap? Jag är bäst, jag satte den flera gånger. Hur vet jag att du talar sanning där, hä? Men det är ju en bild ovanför. Nej, men jag såg inte den bild. Nej, jag hade tydligen ingen bild. Du kan inte säga något. Ha. Vem är Jogi? Ha. Please kill me. Ey, what the? Nej, det är den där tjejen som har aslångt hår och kommer att dansa. Hon kom igenom, hon kommer att dra på sig så du vet det. Vänta, kolla här. Va? Jag sa ju det. Hur visste du det? Ja, men det är det hon gör, vad tror du? Vem är den gulle killen? Vem är den gulle killen? Jag vill ändå dö. Varför det? Vi kollar på mitt ansikte nu. Det är lite bättre bra. Vem är den gulle killen? Jo. Nej! Yeah. Nu ska jag vinna det här. Jag har aldrig klarat den här. Jag har klarat en gång. Alltså hela. Ja. Va? Jag nuddar inte ens. Så jag klarar det? Jag klarar hela en gång. Eller två. Congrats, you want a cookie. But have you really accomplished something in life? Is your life goal to finish this speedrun floor in this game? That's sad. You are sad. Go out there and accomplish something, you sad person. Or you can just sit here and be entertained by an elevator. Mobbning? Vad är det så elak för? Kolla, jag fick cookie. Ät den. Inte. Vad tjock du var.
Asjock. Help. Är det där hans pet? Jag vet inte vad han säger. Wow. Wow. Kan man inte ramla ut i det här? Jo, man kan. Det ramlar en ut. Ja, jag kan inte ramla ut. Never mind, jag har varit launchad. Hjälp! Jag ska köpa kort. Hjälp, jag lämnar ut igen! Vad lämnar du? Varför lämnar du för? För att... Det var någon som skrev att jag skulle få free Robux. Nämen! Jag skojar. Så kommer du tillbaka in eller vadå? Ja. Eller ja eller nej för F. Vad sa du? Kommer du in igen eller vadå? Nej. Varför? Åh. Oh. Och jag anar säkert. Nu kommer komma det grejer som vi ville visa. Jag anar det. Vadå? Okej, nej det var en. Alltså det är... Vad sa du? Det är en grej som jag ville visa men, ja. Men vad var det? Säg. Men det vill jag inte säga nu. Varför är... Är det bara jag eller är jag gul? Nej, okej, jag har bara färger. Jag får väl lämna också då, tråkmåns.